Hej Helvinge. Hej Helvinge. Vad gör du? Jag tänkte att det skulle bli kul. Hej. Men jag kommer in. Välkommen till mig. Tack. Kom in då. Så. Hej. Hallå. Tja tja. Då är vi här då. Så här ser det ut. Hur ser det ut? Visa. Okej. Här är rummet. Japp. Där är... Dator. Och soffan är ju med. Ja, det är soffan. Åh, det är den, det är den. Ja, sängen. Så ser det ut. Här är coola vitvaror, så att säga. Jag vet. Riktigt 50-talet. Här är matrummet. Ja, ja, ja. Där äter man. Fräsare. Fönsterplatsen. Japp. Och här är min öl. Såklart att det har det. Jag har fått. Men fy fan vad... Min lillebror. Åh, Martin. Fy fan vad roligt jag hade och flaket. Jag har Martin. Ja. Ja, nej, men det är ju typ det här också. Asnice. Så, det var runt till den slut. Puss. Du sa inte att ni kom hit. Nej.